Jag ska fortsätta prata om det som nyheterna har förmedlat redan och som kommer att diskuteras väldigt mycket under dagen och kvällen. Vi fick uppgifter för en stund sedan att en svensk journalist, Ekots Asienkorrespondent Nils Horner, har dödats i Kabul. Och jag har nu bjudit hit Lasse Bengtsson, välkommen hit, och Rolf Borseryd. Båda två, antar jag, kände Nils Horner väl. Ja, inte väl, men kände honom och har träffat honom förstås. Och har lyssnat på honom framförallt. Och det är ju många som har gjort och lyssnat på hans röst. Vi kan väl säga för alla som sitter och tittar på programmet att den politikerbar som vi hade planerat, den kommer inte att bli av nu, utan istället så kommer en nyhetssändning klockan 11 med fler uppgifter och dessutom en presskonferens som Ekot kommer att hålla. Men om vi pratar lite grann om vad som händer. Du har varit i Afghanistan, Lasse, i flera år, och alla som åker dit vet förmodligen att det här är en farlig arbetsplats, både som journalist och det du gjorde. Ja, jo, så är det ju, och det är inte alltid lika farligt, men problemet är väl att man inte vet riktigt när det är farligt. Mm. Det kan vara farligt liksom när som helst. Mm. Och det man kan säga generellt, tror jag, är att det är farligare nu inför ett val, för att det är ett val med väldigt stora insatser. Det är många som har mycket att vinna och mycket att förlora på det här valet. Mm. Och för mig är det en påminnelse om att alla som rör sig i Afghanistan och i Kabul nu, och man är journalist, man är inte anonym, utan det är någon som har ögonen på en och är intresserad av det man gör. Och i det här fallet så vet inte jag exakt vilka det är, det går inte att säga, men folk har haft koll på Nils. Mm. Två gripna har vi fått besked om, och Nils Horner stod utanför en libanesisk, tror jag, restaurang som var populär tillsammans med sin tolk. Rolf, vad har du att säga om det här? För du är ju också rörd i de här områdena. Jag kände Nils, ganska väl. Mm. Alltså, jag är ju omskakad när jag kom upp på redaktionen och fick höra det. Så det tog mig jävligt hårt faktiskt. Oerhört hårt. Vi var kollegor i New York på 90-talet, och jag kan säga att jag var med och ledde in honom på radiobanan för att han skulle styra om lite grann där. Och sen blev han ju utomordentligt duktig och erfaren, mångårig korrespondent i Asien. I 12-13 år har jag varit där nu, och har varit i Kabul i Afghanistan många, många gånger. Och så, som Lasse var inne på, den här typen av attentat går ju aldrig att värja sig mot om det finns en galning. Det finns ju andra exempel på det där i Martin Adler i Mogadishu, när han är helt på en fredlig demonstration inbjuden av den dåvarande islamistregimen. Han blir skjuten och dödad i ryggen. Och det går inte egentligen att skydda sig mot, man vet inte var eller vem fienden är. Nej, eller det enda man kan säga, tror jag, det är att man måste inför såna här stora saker som betyder mycket då för många och som är nationella påminnelser om, alltså att det här, såna här händelser som ett val, det kan också väcka strömningar som är generellt riktade mot utlänningar, alltså som av många afghaner betraktas som ockupanter. Ja, de betraktas som ockupanter. Kan du beskriva mer vad du menar med det? Jag menar att många i Afghanistan anser att man har varit utsatt och är utsatt för en ockupation då ända sedan 2001 helt enkelt. Det gör att alla, oavsett om man kommer dit med goda avsikter eller andra avsikter, om man är journalist, biståndsarbetare eller vad som helst, så vet man inte det i Afghanistan alltid, utan då blir man en del av själva ockupationsprojektet av potentiellt utlänningsfientliga strömningar, kan man säga. Mm. Och det är ett sånt läge just nu. Jag har ju ganska lång erfarenhet. Jag kom dit till Afghanistan första gången under ryssarna eller Sovjetunionens ockupation. Och då var det på ett sätt avspänt, men sen 2001, de gånger jag varit där, jag har också varit med om en tragisk händelse, som ni vet, när vår kollega Ulf Strömberg mördades eller dödades. Så är det de onda ögonen. Jag tycker att jag kom tillbaka direkt efter ett år, och så oerhört många ögon redan då som tyckte så illa om en, som hatade den. Och det visste jag vad jag hade varit med om, att man vet inte vem som är ens vän och vem som är ens fiende. Mm. Även om det är en liten flicka på 13 år. Hur förhåller man sig till det? Ja, gjorde mig åtminstone väldigt besvärad och svårt att förhålla sig till. Det går nästan inte att förhålla sig till. Och hur utformar man sitt journalistiska arbete då? För då kan ju allting bli
som en fientlig handling beroende på vem man pratar med. Ja, men så är det ju, att man vet ju inte vad som kan komma att hända. Men det gäller ju sådana områden att inte stanna för länge, veta vad du gör, att du har förbokat i bästa fall, att du jobbar med säkra personer, att du har en säkerhetshjälp, folk som vet att det är tämligen tryggt att ge sig av den här vägen just nu. Och sen gör det snabbt och sen tillbaka igen till basen eller var du befinner. Om du var på väg ner dessutom, men ja, jag skulle vara där i Kabul idag faktiskt. Och, men du åkte inte på grund av att du var skadad. Ja. Skidskada. Lasse, du var ju där en helt annan roll under de här åren. Berätta för dem som inte... Ja, jag jobbade ju då för Svenska Afghanistankommittén som är den stora svenska biståndsorganisationen och en av de absolut största biståndsorganisationerna i Afghanistan som informationschef där. Så att jag hade en delvis annan roll. Som journalist, som Rolf säger, så måste man ibland ta risker och åka ut på platser som är lömska bara för att hitta rätt berättelse. Vi hade ju inte precis de sakerna, men däremot så rörde vi oss ju ute i områden, farliga områden, men då så att säga med stöd av en organisation som är djupt förankrad i Afghanistan. Det är ju det som är grejen. Vi hade ju inga vapen eller skydd eller något sånt men där. Men du sa till mig, vet jag, när vi pratades vid då, att det kunde även vara så att ni kom åkande i bilar och betraktades som inkräktare. Ja, det är precis som jag antydde tidigare, att det beror lite grann på läget. Om det är de piskas upp såna här antiutländska stämningar plötsligt, då kan man plötsligt hamna i svåra situationer. Normalt sett när man jobbade för Afghanistankommittén, så när man fick veta att det var vi, då hamnade vi i ett bättre läge. Och det här säger jag för att så var det alltså. Men det är en fara för alla som är där. För att, och bara säga, grupperingar där, islamistgrupperingar, de jobbar ju så att säga enskilt. Det är inte så att de tar beslut ifrån någon topporganisation. De rör sig väldigt fritt och agerar väldigt fritt och ibland väldigt nyckfullt också. Det är det är då sådana här saker. De här onda ögonen som du känner att det fanns överallt, kan du beskriva mer vad det innebär? För det här är ju en laddad situation som har pågått under så flera år. Nej, det är helt enkelt att man känner sig oönskad. Ge det av härifrån, men det gnistrar ögonen på vissa och de vill inte att man ska vara där. Det känns väldigt, väldigt tydligt. Det kändes väldigt, väldigt tydligt. Vad gör man med de känslorna? För det är också så viktigt att det finns vittnen som kan berätta om vad som händer. Ja, nej, men det är ju grundproblematiken med det. Vi måste öka säkerheten, vara försiktiga med allting vi gör, men vi kan ju inte ge upp. Verksamhet. Vi måste fortsätta med det här, tycker jag, trots de här tragiska händelserna. Och vad som är viktigt att påpeka, nu är det Nils Horner som är en god vän till mig och vi känner alla, och några få svenska journalister har dödats, men dagligdags dödas civila i Afghanistan. Döden är allena närvarande, alltid närvarande. Unga, gamla, kvinnor, oskyldiga människor. Ständigt är det denna onda bråda död. Och inte minst lokala journalister. Det är jättebra att du säger det, för att det här är en påminnelse om att Afghanistan, nu blir det så att säga intressant igen, men generellt sett är det ett land som har levat väldigt mycket i medieskugga på grund av att svenska medier inte har råd att bevaka mer än en story samtidigt. Så att, och nu har det varit Syrien och andra länder, då Egypten, som har liksom dominerat. Men precis som Rolf säger, det här händer varenda dag i Afghanistan i mycket värre omfattning som aldrig kommer till svenska medier. Kännedom. Vad får det här för betydelse, konsekvenser? Nu menar du med Nils? Ja. Jag gissar att redaktionen kommer att överväga, ska vi åka dit? Det är ett val som är viktigt. Det är ett val, jättevill. Och hela det här året när den utländska truppen ska lämna landet och Afghanistan står inför en chans till en nystart, bli av med korruptionen, få en fräscha regering, bygga institutioner, utveckla skolor, sjukvård. Allt det här som behövs för att ge det unga Afghanistan en chans för framtiden. Så det här är ett nyckelord på det sättet. Ja, jag hörde just på radion en sån positiv röst, en kvinnlig politiker som sa att nu så kan vi kvinnor känna oss mer trygga och så vidare. Men fast det problemet är ju nu att det som händer nu när både utländska trupper och organisationer lämnar Afghanistan är att det blir färre ögon på landet, vilket är ett absolut akut hot mot kvinnors rättigheter. Framför allt, skulle jag vilja säga. Ska vi också ägna lite tid åt Nils Horner som ju så många känner igen, inte minst till rösten och hans rapportering. Rolf, du kände honom så väl. Vad kan du säga om honom? En mild, lite blyg person med stark integritet, oerhörd arbetskapacitet, vänlig och snäll. Senast jag träffade honom, det var på en joggingrunda nere vid Årstaviken. Då satt han plötsligt där på en parkbänk och filosoferade, var hemma på semester.
Och han var glad och hoppades på att få ytterligare ett år i Asien. Och så sa vi lycka till och hej då. Mm. Det är alltså honom till det här att han hoppas på ett år till? Jag tror han trivdes, älskade sitt jobb på ett sätt som få andra. Om du är 12 år på ständigt resande fot, det är för mig svårbegripligt, kan jag säga. Jag tillhör de som har rest rätt mycket. Alltså att, han var närmast besatt av att vara ute och berätta. Kan och man säga någonting om något som var typiskt för hans reportage, tycker du? Det var väl att han gjorde rätt grejer, om ursäkta, för att senast igår gjorde han ju en rapport om kvinnornas situation just. Mm. Så att det tycker jag säger rätt mycket, att han hade rätt fingerspitzgefühl. Han visste vad som skulle göras och han gjorde den. Och det var en ovanlig röst igår som man kände bara att det här var en pusselbit som behövdes. Och som vi stötte på Gudrun Schyman här ute och sa, så, ja det här det är en person som är självklart, det är en institution. Mm. Han ska vi höra när det är någonting från Asien. Mm. Det är så... känner man ju honom också som radiolyssnare. Att, sen är det som sagt var svårfattbart. Och han sa att anhörig, man lider med alla och redaktionen där borta på Sveriges Radio. Och, ja, det är han är återigen en påminnelse om det mod som krävs för att vara ute och de höga insatser som är för att sprida information om tillståndet i världen. Mm. Det är inte något som sker automatiskt utan det är stora insatser, stora risker som görs hela tiden. De här människorna som Nils och alla som vågar det här för fria ordet ska hyllas. Mm. Det blev bra slutord för vi måste fortsätta bevaka de här områdena. Mm. Tack för att ni kom hit. Vi har lagt om programmet och avslutar härifrån just nu, men nu tar nyheterna vid och det är bland annat en presskonferens från Ekot som berättar om den här händelsen.